Varför en nätter långa? Varför kan ingen somna? Varför är ljusen täckta av is? Varför är bilden suddig? Varför är talet sluddrigt? Varför är klara färger tappat allt som lyste för? Och vi seglar på ett spökskepp som ska gå i kvar genom viskande vindar och vågor som drar oss mot öppet hav. Vi kan sjunka i virvlande vatten eller vaka oss rakt genom natten och ta oss i land igen. Varför ska rädda rymma? Varför är barnens blickar grymma? Varför är luften full av sot? Varför ska regnet sjunga att jag måste sluta blunda? Varför ska vi hela syra över allt vi trodde på? Vi seglar på ett spökskepp som ska gå i kvar genom viskande vindar och vågor som drar oss mot öppet hav. Vi kan sjunka i virvlande vatten